Alla som jobbar i kök har ju en yrkesstolthet att man ska producera god och säker mat. Det är viktigt för Sodexo att det ska vara ekologiskt. Det vi har upp till 25% ekologisk produktion. Välkommen till Stjärnköket i Märsta. Här jobbar ett 60-tal matentusiaster som dagligen producerar mellan 6 och 8 000 mål mat till sjukhus, äldreboenden och hemmaboende pensionärer i södra och mellersta Sverige. Sodexos meny är typisk svensk husmanskost. Kalops, stekfläsk, bruna bönor. Vi har två, om man säger, matsedel. En för sjukhuset, en för äldreboende. Den här filmen handlar om en matresa. Vi ska visa hur vi med bra råvaror lagar god och näringsriktig mat och hur den sen hamnar på kundens tallrik. När man planerar en måltid så är det väldigt viktigt att den är näringsriktig och att den är tilltalande för målgruppen. Till exempel lagar vi mycket mat till äldre och då måste det gärna vara traditionell husmanskost. Modernare rätter passar lite bättre till sjukhusen. En aldrig avbruten kylkedja är principen för Sodexos mathantering. Och allt börjar på lagret där alla leveranser temperaturmäts och datumkollas. Dagens rätter packas i ordning enligt recept och sen tar kockarna över. Det lagas vanligt traditionellt sätt. Man kokar maten som vanligt, fast lite större grytor. Alltså det är alltid lite svårt när man gör stora portioner, 200 liter eller 300 liter. Det är rätt mycket måste vi stämma för att få den där smaken. Alltså matlagen, det är kul. Det är det som är, det är ungefär som en konst liksom typ. Varje gång när man lagar någonting gott eller någonting fint så får någon säga det här är jättegott. Cook and Chill och So Fresh, det är de två olika matlagningsmetoder man jobbar med på Stjärnköket. Cook-chill-metoden är en metod att man lagar mat som vanligt i grytor eller i ugnar. Men att man sedan kyler ner den väldigt snabbt. Inom 1,5 timme så ska maten max få vara 3 plusgrader för att sedan återvärmas hos kund. Anledningen till att man kyler ner maten så pass snabbt är dels för att hämma bakteriernas tillväxt, dels för att bevara näringen. Så freshmaten däremot är individuella singelportioner som inte tillagas utan bara förbereds på Stjärnköket. Så fresh är en metod som når sjukhusen. Där har man oftast råa produkter, råa fisk och råa färska grönsaker. Så att det tillagas i speciella mikrovågsugnar som är högeffektiva. Så att maten tillagas i själva mikrovågsugnen. Till skillnad från vanlig mikrovärmning där man återvärmer en maträtt. Men här tillagas den. Fördelen är individuellt. Det kan man laga och äta fräsch mat precis när man vill. Du kör mikro 3 minuter, då är det färdigt att äta. I det avgränsade dietköket lagas alla typer av specialkost. Bland annat för de som är överkänsliga mot till exempel ärtor eller tomater. Eller för de som är laktos- eller glutenintoleranta. Här förbereds också kost med anpassad konsistens för de som inte kan tugga vanlig mat. Hygienen är jätteviktig, särskilt när man lagar mat till äldre och sjuka. Så att Stjärnköket är indelat i olika hygienzoner. När maten väl är lagad och kyld så portioneras och packas den. För att sen levereras till de olika sjukhusen och äldreboendena. På Karolinska i Huddinge är vi cirka 15 stycken från Sodexo som arbetar i centralköket. Där vi tar emot all mat som kommer från stora köket ut till Märsta. Det är cirka 1200 personer som får mat varje dag från oss. Då gäller det ju inte bara så fräsch. Utan det är också mycket specialkoster. KS ställer väldigt höga krav på Sodexo som måltidsleverantör. Alla leden måste fungera. Maten för patienterna är väldigt viktig för att de ska tillfriskna. Den måste vara näringsriktig, den måste vara aptitlig och den måste smaka bra. De måste ju tycka om maten och äta den, annars kan de inte bli friska. Från centralköket körs maten i kylda matvagnar vidare ut till de olika avdelningarna.
På avdelningarna ställer personalen in maten i kylskåp där den står tills den ska tillagas. Så fräschmaten är väldigt lämplig för att ha på sjukhus. Dels så behåller den näringsämnena mycket bättre eftersom den inte är färdiglagad under hela frakten hit. Och dels så är den ju förpackad väldigt väl hela tiden, så det kommer inte in några objudna gäster i maten. Inga bakterier, ingenting kan vidröra maten innan den kommer fram till patienten. Den finns ju alltid i kylskåpet, maten. Det tar 3-4 minuter att värma den. Så att patienten kan få välja själv när han är hungrig.